Herr talman och god morgon. Ja, vi är alltså här för att debattera socialförsäkringsutskottets betänkande 21, ytterligare anpassning till Dublinförordningen. Och jag vill börja med att yrka bifall till reservationen i betänkandet. Herr talman, ingångna avtal ska givetvis följas. Men frågan är under vilka omständigheter en part ensam ska fortsätta följa avtal som övriga partner inte följer. Att Dublinförordningen inte följs på det sätt som var tänkt, det är alldeles uppenbart. Principen bakom Dublinförordningen, att den som är i behov av skydd ska kunna söka det och få det så snart man befinner sig på säker plats, den står vi Sverigedemokrater till fullo bakom. Vi är ju det parti som trots allt under längst tid och med störst tydlighet har påtalat just detta. Hjälp ska ges så tidigt som möjligt till de behövande. Det är inte värdigt att personer ska fortsätta fly längre än nödvändigt. Att personer ska fortsätta migrera för att de inte får ett värdigt mottagande i länder som kan erbjuda dem skydd. Och herr talman, det faktum att vi trots detta har haft väldigt höga mottagandetal i vårt lilla land, långt upp i norr i Europa, långt borta från konflikter och kriser i världen, det talar för att den här principen har verkligen inte följts. Det talar för att de tankar som ligger bakom asylrätten, som ligger bakom Dublinförordningen, som ligger bakom principen om att söka asyl i första land, de har fallit totalt. De gäller inte längre. De utnyttjas av kriminella. De utnyttjas av länder som inte vill ta sitt ansvar i ett race to the bottom för att förmå personer att flytta vidare. Och de utnyttjas av ligor för att utnyttja personer som inte har något annat val. De utnyttjas också av de som medvetna om reglerna väljer länder att söka asyl i. Som förflyttar sig från säkra länder vidare genom att inte registrera sig, genom att inte kontakta myndigheter. För att slutligen landa i ofta vårt lilla land. Och herr talman, det kan tyckas rimligt och egentligen en ganska teknikalisk bagatell att svensk rätt ska anpassas efter de avtal vi har ingått genom medlemskapet i Europeiska unionen. Men så länge övriga länder inte följer dessa avtal, då är det inte heller rimligt att vi ska slå knut på oss själva i försök att ensamma stå upp för principer som ingen annan står upp för. Att Dublinförordningen inte längre följs och inte är hållbar, det är uppenbart för hela EU. Och just nu så pågår, som vi alla vet, stora diskussioner kring vad som ska gälla i framtiden. Det är långt ifrån en lösning. Och det kommer ta tid. Jag tror knappt att det är möjligt. Men alldeles oaktat detta så är det ett faktum att det som står på pappret idag, det följs inte. Det fungerar inte. Och den proposition som ligger till grund för det här betänkandet, som handlar om just anpassning efter gällande Dublinförordning, den lägger fram förslag som ytterligare kommer öka incitamenten att söka sig vidare till Sverige, som ytterligare kommer försvåra för oss att faktiskt säkerställa att Dublinförordningen följs, i alla fall principen bakom. I och med det att den gör det lättare att överklaga och bromsa verkställigheten av så kallade överföringar. Verkställigheten av det faktum att personer som har befunnit sig i ett annat EU-land, som har befunnits ha sökt asyl eller registrerats där och ska få sin ansökan prövan i det landet, trots allt har tagit sig till vårt land. De ska ju överföras tillbaka till det land där de ska få sin ansökan prövad. Men med det förslag som ingår i propositionen, då kommer det försvåras. Redan idag sker alldeles för få överföringar. Redan idag bär Sverige en börda som inte är rimlig. Redan idag följer vi en ordning som skapar en migration som inte gynnar vare sig personerna på flykt eller de länder som ska hantera detta.
De som gynnas, det är de som medvetet väljer att förkasta gällande regelverk. Och därför, herr talman, så yrkar vi avslag på propositionen, trots att man skulle kunna tro att det är en bagatell att följa de avtal vi har undertecknat. För vi har kanske undertecknat dem, men de övriga som har gjort det, de har redan brutit mot avtalen. Tack. Tack, herr talman. Och jag ska egentligen inte bli långrandig, men jag noterade när jag läste igenom propositionen att regeringen just valt det alternativ som är närmast nuvarande ordning, det vill säga att man faktiskt genomför en överföring så snart man har hittat bevis på att det är ett annat land som ska hantera asylansökan. Man valt det alternativ som skulle kunna kallas miniminivån i EU, vilket ju för en gång skulle vara bra, att man följer det man har sagt, man följer det man har lovat svenska befolkningen, att lägga sig på en sådan nivå så att det inte ska vara onödigt gynnsamt att ta sig till Sverige. Men trots detta så kvarstår faktum att bara det enda lilla faktum att personer väljer att söka asyl i just Sverige, det bevisar i sig självt att de inte har följt Dublinförordningen. Inget av Sveriges grannländer är i krissituation. Inget av Sveriges grannländer är i en sådan situation att vi kommer vara första asylland. Och man kan tala om att ta flyget hit, men om man på ett ordnat sätt kan ta sig ombord på ett flyg och ta sig hela vägen upp till oss, då har man även där befunnit sig i någon form av säkerhet tidigare, och då är det också där man ska ha fått hjälp. Det talas väldigt ofta från EU och från övriga partier i denna kammaren om flyktingkrisen och flyktingsituationen i världen som att det är Europa som ska rädda situationen. Som att det är Europa som ensamt bär ansvar, som är den enda plats på jorden där man kan nå säkerhet. Så är ju verkligen inte fallet. Och jag undrar varför man, ja, hur länge man avser hålla liv i en politik som i slutändan drabbar personer i akut nöd, i och med att det inte är så att man ger hjälp direkt där den behövs för att säkerställa att personen når säkerhet. Tack så mycket. Mattias Signe, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Ja, jag tror att som utgångspunkt så kan vi konstatera att vi närmar oss frågorna om Europasamarbete och migration från olika infallsvinklar. Som Paula Bieler vet så är ju Socialdemokraterna det parti som under lång tid har sett till att Sverige har ett bistånd i världsklass. Det har Sverigedemokraterna under lång tid varit emot. Så att försöka hävda att det är sverigedemokratisk politik att stå upp för ett högt bistånd, det är ju faktiskt hittepå. Till skillnad från de flesta sverigedemokrater så tror jag på Sverige, och jag tror på de värden som Sverige är uppbyggt på. Sverige är ett litet, exportberoende land, och vi gynnas av handel. Vårt land gynnas av utbyte och vårt land gynnas av samarbete. Det är tillsammans med värden som frihet och jämlikhet nycklar till det svenska välståndet. I den kontexten så är EU viktigt. För det är faktiskt det den här frågan handlar om. Vill vi ha mer eller mindre samarbete? Paula Bieler säger att Dublinförordningen inte gäller. Och det är ju riktigt att det är några länder i Europa, ofta styrda av partier med liknande ideologiska utgångspunkter som Sverigedemokraterna, som inte följer Dublinförordningen. Men de flesta länder följer faktiskt Dublinförordningen. Och då blir ju frågan, vad är Sverigedemokraternas lösning framåt? Min uppfattning är att Sverige ska fortsätta på den inslagna vägen, som handlar om att föra en seriös migrationspolitik som är i linje med resten av Europa. Men vi ska också följa ingångna avtal. Det är bra för Sverige och det är bra för svenskarna. Tack så mycket. Paula Bieler, Sverigedemokraterna, slutreplik. Tack, herr talman. Det var mycket snack men väldigt lite svar på den konkreta frågan. Frågan jag ställde var varför och hur länge avser man hålla liv i ett system som faktiskt drabbar de nödställda? Det var inte länge sedan det kom en rapport från FN om att bland de som landar på Italiens stränder som tagit sig hit över Medelhavet, så är det färre än 3% som har asylskäl. Det har upptagats att i flyktingläger som finns nära, där personer kan söka akut skydd för sig själva, för sina närmsta, samlat med sin familj, där kan vi inte säkerställa att de får mat, att de har ett, kanske inte värdigt på det sätt som vi avser värdigt, men ett tillräckligt liv för att kunna överleva, för att sedan ordnat
kunna söka sig vidare via vidarebosättningsprogram. Det är vår väg framåt. Det har varit vår väg framåt under lång tid. Satsa på att hjälpa där hjälpen behövs. Satsa på att garantera personer i akut kris en överlevnad. Låt därefter frågan om vidare migration för att höja välfärden vara organiserad, ordnad via visumansökningar, via vidarebosättningssystem, via klassiska ansökningar om uppehållstillstånd i förväg. Men när personer flyr för sitt liv, för låt oss vara ärliga, det är ingen vid Sveriges gränser som flyr för sitt liv. Det är ingen vid Sveriges gränser som kommer döda någon just där och då. Där är man redan på säker mark. De som flyr för sitt liv, de hjälper inte Sveriges politik. De hjälper inte EUs politik. De hjälper inte västvärldens politik. Den politik som naiva länder har fört i syfte att låta goda i syfte att stilla sina samveten. För det är klart man vill hjälpa dem man ser nära sig. Men den politik som har förts, den har drabbat de mest nödställda. Den har gjort det lönsamt att ta livsfarliga vägar i jakten på ett bättre liv. Istället för att vi faktiskt garanterar liv för de som behöver det. Tack så mycket. Mattias Tegnér, Socialdemokraterna, slutreplik. Tack herr talman. Ja, Paula Bieler, det är klart att du kan säga att det är mycket snack. Men låt oss gå tillbaka och fundera på vad den här frågan faktiskt handlar om. Jo, den här frågan, den handlar om i vilken mån vi vill följa EU-rätten eller inte. I vilken mån vi tror att det är bra för Sverige att stå upp för de avtal som man faktiskt har ingått. Det är ju vad frågan handlar om. Den handlar inte om migrationspolitiken i allmänhet, utan den handlar faktiskt om vilken väg Sverige ska ta när det gäller att hålla ingångna avtal. Och vi socialdemokrater, vi har ju varit tydliga när det gäller migrationspolitiken. Vi kommer se till att Sverige inte hamnar där vi hamnade 2015 genom att ha ett regelverk som inte avsevärt skiljer sig från resten av Europa. Vi socialdemokrater har ju dessutom, till skillnad från Sverigedemokraterna, också arbetat med förslag kopplat till ett kvotsystem, vilket gör att det finns lagliga vägar in i Europa för människor som flyr för sitt liv. Det som däremot är skillnaden, det är ju att ni vill bryta avtal. Er politik skulle förstöra Sveriges rykte. Det är inte på något sätt rimligt att göra Sverige till någon form av europeisk utstött. Som Polen och Ungern och andra länder som styrs av politiker med en liknande ideologisk hemvist som Sverigedemokraterna. Att bryta avtal, det är dåligt för vår handel, det är dåligt för vår rykte och det är dåligt för vår migrationspolitik. Kort sagt, det är dåligt för Sverige och det är dåligt för svenskarna. Tack så mycket.